Eh, nästa avsnitt är volym. Eh, begreppet volym handlar om hur mycket man kan sätta in om man har en tredimensionell kropp. Då. Eh, eller har man en kropp. Det är tredimensionell, Förlåt. Eh, ser ni den här Liten så. Om man ordnar allting den här så får man hundra, tusen stycken såna. Wadah rimer i 1 kubik desimeter. Oftas, so har man, eh, tar fram en pena saat ni, mi kan, engga eh, me, oftas har vi ulika, hai, eh, den wil inte, oke okay, doh. Oke, okay, oftas har vi ulika, set otrika bulim, har vi, Som ni ser här, en kubikdecimeter, en kubikdecimeter, den där trean där. Så pratar man en kubik. Är lika med en liter då. Så den här hållaren här kan hålla exakt samma sak som en kubikdecimeter eller en liter. Eh, och då har man en till som ni ska känna till. En kubik centimeter lika med en milliliter. Därför att en kubikdecimeter där blir det ett, två, tre, tio gånger tio gånger tio så har man tusen kubikcentimeter. Alltså tusen sådana som ska få. Och en milliliter är det exakt samma som ej, en liter är det exakt samma som tusen milliliter. Därför att om man dividerar den båda med ett så en centimeter är lika med en milliliter. E Volym pratar vi hela tiden om geometriska kroppar till exempel här cylinder, den här är eh, kubik. Alla, alla kanter, alla sidor är lika långa så pratar vi om kubik. Så, eh, nästa, video kan vi handla, nästa video handlar om olika kroppar, geometriska kroppar som ni borde kunna. Men volymen, begreppet volym Uh, pratar man om hur mycket man kan få in i självaste kroppen då. Till exempel den här stenen så det finns 975 kubikcentimeter i stenen i självaste kroppen. Kan Här 0,33 kubikdecimeter eller 0,33 um, Nej, 330 milliliter är det ju om man pratar om milliliter, eller 0,33 33 liter, ungefär en tredjedel av en liter.